Släppa gasbedalen när du glider lite. Jo, men du behöver ju rulla iväg liksom. Du tror att du står säkert. Det går åt fel håll. Jag måste ställa tärnen där på mig. Är det så? Hej till publiken. 22 är vi. 22 bilar? Ja. Hur mycket folk är vi då? Vi stannar till här tror jag. Tjärjo! Juhu! Mera såhär godis. Då jag fann kärleken. Två mörka ögon. Och det är en fem minuter. Sen var det ju den här. Jag är inte vacker så säg. Inga kommentarer. Ja, det var väl alla typ nu då. Vi är på väg till Norrtälje. Puss och kram.